ska du ha! Vad sköna ni är. Tack. Ibland känns det sjukt viktigt att bara hjälpas åt liksom. Hjälpas åt att göra välgörenhet. Allt möjligt. Var ni med på Earth Hour? Ja. Släckte ni lamporna? Ja. Jag tror det inte. Vi släckte lamporna då. Vi hade kickat släckte lamporna. Vad var vi? Helsingborg tror jag. Släckte vi så hade vi bara ett ljus på. Skulle ha haft det idag med. Ja, det hade varit mysigt. Men nej, nu har vi inget ljus. Sjukt varmt här. Det var bra gjort. Superstitions, and I wanna say that I'm super religious. Lately I've been praying and hoping I wish it. Hey. Is anyone out there willing to listen? I'm kinda worried about the world I've been living. It's time to stand up, but everyone said it. Oh, mothers are crying all night long, waiting for their kids to come home. Does anybody see something's wrong? Yeah, yeah, yeah. The earth we're living on today is never ever gonna be the same if we don't wake up and make a change.